Uppgift 8, förenkla uttrycken, så har vi. Det finns potenslag som säger så här. A upphöjt till x, multiplicerar med a upphöjt till y, är lika med a upphöjt till x plus y. Och däremot om vi har a upphöjt till x, dividerar med a upphöjt till y. Samma bas menade jag. A upphöjt till x minus y. Det är den som vi ska göra här. Så har vi a upphöjt till 5 plus 2. Dividerar med a upphöjt till 4. Så har vi a upphöjt till 7 minus 4. Det är a upphöjt till 3. Vi tittar på b. Vi har 1, 2, 3, 4. Vi har 4 stycken b. Okej? En bil plus en bil plus en bil. Inte multiplikation. Inte 4 upphöjt till, b upphöjt till 4. Därför att det är addition. Så det är bara 4 bilar om man säger så. Dividerar med b. Så har vi. De tar varandra. Därför de är lika. Eller kan ni göra så här? Nej. Det är bara 4. Ni kan göra så här också. Egentligen de har exponent som är 1. Så har vi 4 b upphöjt till n minus 1. Så har vi 4b upphöjt till 0. Och vi har sagt förut att a upphöjt till 0 är 1. Så det här är 1. Så har vi 4 också.